Det finns många hus på Gröna gatan, men det röda huset är viktigast. Där bor nämligen jag med min mamma och min lillebror. Min lillebror heter Lille Pucko. Själv heter jag Alva, men det finns det som kallar mig Fläcken, för jag spiller ganska ofta. Det är tur att min mamma jobbar i en tvålaffär. Ett hus på Gröna gatan står tomt nu. Jag undrar vem det är som ska flytta in i det.